Precis. Jenny. Jenny Benjaminsson som har skrivit Vegofest. Eller säger du också Vego? Jag säger Vego. Ja, det är ni två. Alla andra säger, alla andra säger Vego. Varför har du gjort en sån här bok? För att det saknades en festlig vegetarisk kokbok, ja, tyckte jag. Det har du helt rätt i. Ja, det är för allting är väldigt mycket samma. Och det är lite mycket vardagsmat. Mm. Så om man vill ha någonting som känns lite festligare, lite mer vältänkt och passar till helg, så är det ju väldigt trevligt att ha en sån bok. Vi ska få avsluta nyhetsmorgon idag med att vegofesta tillsammans med dig. Precis. Vad är det du ska göra åt oss under morgonen? Jag ska göra några små toasts med sötpotatis och fetaostkräm och piripiri och lite koriander. Mm. Som jag har rostat och saltat sin ugnen. Mm. Sen så ska jag, har jag stekt rotselleri i ugnen som jag ska toppa med tonkaviar. Och ska även toppa det med gräddfil och hackad rödlök och dill. Vad sa du? Vad för kaviar? Tonkaviar. Det är en vegetarisk kaviar som har kommit nu. Eller hur? Jättebra. Det har jag aldrig hört talas om. Har du inte? Nej. Men då ska du få smaka på det idag. Det är den här. Och nej, men gud, det ser ju ut som riktig kaviar. Eller hur? Lite lyxig faktiskt. Smakar väldigt gott. Sen så ska jag även göra en avokadopizza. En pizza som jag täcker eller toppar med en avokadosallad med granatäpple och koriander och chili och lite stekta padrones. Mm. Oj, vad gott. Så det låter gott. Lite här. Du, ja, men fortsätt att köra igång du medan första jag får. Jag gillar ju att laga mat. Vegetariskt, inte så ofta. Men svårighetsmässigt att laga mat med eller utan djur. Vad säger du där? Det är nog lite svårare för många. Så man är så van vid att ha köttet att förlita sig på. Ja. Så att helt plötsligt måste man utgå från grönsaken och tänka att nu ska jag bli mätt och alla ska bli glada. Mm. Så att det är, jag kan själv tycker jag ibland att det kan vara svårt. Nu äter jag ju vegetariskt. Mm. Men innan så tyckte jag, när jag började äta vegetariskt, tyckte jag faktiskt att det var lite svårt. Hur länge har du ätit vegetariskt? Ja, det var egentligen i början när jag har ju varit vegetarian tidigare, men sen när vi skrev boken, då började jag äta vegetariskt. Och framförallt bara för att det var så himla gott. Mm. Ja, men, ja. Så det var en smaksak för mig. Vilken var det som var sötpotatis? Det där är sötpotatis. Är det den? Ja, precis, för vi gör inte så mycket sötpotatis vi i Sverige. Vi gjorde det igår. Mm. Supergott. Det är så ugn på 250 grader med olja och salt. Det är typ, men jag tänker nog att det kanske var en ganska hipp grej. Och jag söpte alltså alla, jag söpte potatis, pommes frites och sådär. Ja, men ni två får fortsätta prata och laga. Kul att ha dig här, Jenny. Om en timme ungefär så smakar vi och pratar vidare. Ja. Jenny står här och koncentrerar sig på att skapa en vegofest åt oss. Vad håller du på med nu? Just nu håller jag på att smörsteka rotselleri som jag redan har bakat i ugnen i smör. Så det blir lite dubbelsmörigt här. Men för att få inte schysst yta. Mm. Och vad ska de landa på sen? Ja, det ska bli tonkaviar, gräddfil, hackad rödlök som jag blandat upp med citron för att få fram lite trevligare färg och syra. Mm. Och lite dill. Du har lyckats hålla dig borta, va? Jag har redan tryckt i mig. Vegofest har vi klockan 09.50. Jag gillar tider. Ja, du gillar ordning och reda. Jenny har stått här och lagat vegetariskt åt oss under hela morgonen. Och nu tänker vi nästan klara. Ja, tänker du mycket på hur du äter, Petter? Alltså, att du äter nyttigt och så? Jag är gift med Gunnil. Som jobbar med någon som heter Eat, som är då, ska ha, hon kommer hit den 13 juni för att öppna Eat Stockholm Food Forum, som handlar nettop om mat. Ja. Mat är enormt viktig för klimatet, för hälsan vår och de stora frågorna. Och det är precis det här, det handlar om, eller hur? Precis. Vad har du gjort nu, Jenny? Nu håller jag på och steker padrones som ska på den här pizzan som du hjälpte mig så fint till där med att göra den här fantastiska avokadoröran. Den har jag gjort. Ja, jag får smaka den innan vi använder ja, jag har smakat den. Den var jättegod. Så det ska på pizzan. Du kan lägga på den, Peter. Du gör det. Och sen så ska vi lägga på dessa och tillsammans med karinatäpple. Men padrones, de är inte så heta, va? De är lagom heta. Mm. Så att de är inte jättemilda i smaken, men det är viktigt att man steker dem ganska hårt för att få fram smaken, tycker jag. Avokadopizza. Du behöver inte snåla här. Nej, det är så att det ska... Nej, på med grejerna här. Ja. Han är lite snål faktiskt. Det är smålänning. Ja, men lite sådär... mot sig själv. Fast det ska ju se... Okej, ja, vi tar det sen. Men nu får vi lägga på alltihopa där, tycker jag. Det ser ändå vegofest ut liksom. Och det där, berätta vad det där det är för fetter. Ja, det här är rotselleri som är bakad i ugnen med smör. Sen är den även smörstekt efteråt. Sen är det gräddfil, tångrom som är vegetarisk kaviar. Och sen blir det även rödlök. Vegetarisk kaviar? Ja, ja, har du hört något så fantastiskt? Tång. Husk vad vi kan ta från havet. Ja. Det ser nästan ut det som är den nya stora tingen vad vi kan bruka faktiskt havet till. Ja. Och det ser nästan ut som en lyxig kaviar, så den är ju jäkligt snygg också. Här ligger TV4 långt föran. Detta är kanske lösningen på de stora utmaningarna världen har. Passar dina kläder också den där. Det passar ju perfekt. Ja. Precis. Så Peter, vet du vad jag gör nu? Nej. Först ska jag inte bränna dig. Nej då. Men du kan få lägga på granatäpplet.
På här på, eller? Jajamän. Mm. Alltså, får jag börja äta igen? Ja, jag håller på att smälla av här. Du får jättegärna provsmaka dem. Du har provsmakat igen. Kan inte du ta en sån här? Vill ni ha smaketter där? Det är en liten brödbit och så är det lite hetta på, lite sötpotatis och någon kräm med jästen. Vad bra. Mm. Det är lite blandat smak. Det är både sött och salt och syrligt och hett. Så, vi sitter här nu då. Vill du ha på det här också? Ja, väldigt så nu ska vi bara stänga av plattan. Det gick bra. Vad skönt att vi har den. De lagar mat och visst du ja, men det är ju på mot livet mitt. Jag är ju ett hotellbolag. Ja. Och det är ju sånt. Alltid så kommer jag till ett färdigt däckat bord. Underbart. Det är mycket roligare att ge än att få. Mm. Det är sådana här tjejgroddar som man kallar det, som är lite rosa. Så jag tänkte att vi lägger på dem också. Tyckte de såg så trevliga ut. Så, då var vi ju typ klara här. Blev jag nu. Mm-hmm. Mm, vad fin den blev, Peter. Mm. Det gjorde du jättebra. Köket.se, eller? Ja, för smarriga recept från Vegofest som Jenny Benjaminsson har gjort. Ja. Kika i den. Och så kan ni gärna smaka allt. Ja, men vi käkar upp det här nu när alla har gått och Petter får gå på sin egen fest.